För det första, kan inte andas. Om man har astma så ska man inte använda det här pudret, kan jag säga. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag sminka mig med smink som jag knappt använder längre av en eller annan anledning. Och en del saker kanske är kanonbra fortfarande, men det kanske inte blir att jag använder dem, eller så har jag hittat någonting bättre, eller nya favoriter, eller nya preferenser, eller nya färger, eller whatever. Men idag ska vi alltså slänga dem på mitt ansikte. Och jag tänker att vi börjar med ögonen. Så om ni inte har någonting emot det så snurrar vi in lite och så kör vi igång. Okej, okay, så det första som jag kommer använda på ögonen är en annan ögonskuggsbas, en Pillowy's Base. Det här är faktiskt Soft Ochre Pro Longwear Paint Pot ifrån MAC. Ni som hängt med mig på kanalen vet att jag älskar den här. Jag går igenom, eller har tidigare gått igenom flera stycken varje år. Skitbra, älskar den över allt annat tidigare. Nu har ju Pillowy's ersatt den här, så jag använder ju i stort sett alltid, nu ska vi se här, min Pillowy's Base bas till ögonen. Men idag ska jag gå tillbaka till MAC Soft och Paint Pot. Jag har också kört den i Painterly, jag gillar båda ganska mycket. Spelar ingen roll egentligen, men just nu så var det Soft Ochre som jag hade i mitt personliga lilla kit. Så det applicerar jag på hela mina ögonlock. Största skillnaden är att Paint Potten är betydligt mattare än vad Pillowy's Base är. Jag tycker också att den är inte lika kladdig och den är betydligt, betydligt gulare. Det här är det. Den här och Painterly är de mest neutrala då för min hudtyp givetvis. Men den här är väldigt, väldigt gul och Painterly är väldigt, väldigt rosa. Men oavsett så är det en fantastisk ögonskuggsbas. En palett som jag inte använt på jättelänge och som jag tycker är jättekonstigt att jag inte använt mer än vad jag har gjort, för att jag älskar den, är det här. Det här är MAC Art Library, It's Designer. Och det här är alltså deras färgglada variant. Och jag gjorde en look här nu, jag vet inte riktigt när ni får den här videon, men jag gjorde en look här om veckan där jag hade jättemycket rosa och jättemycket orange och gult på ögonen. Och då tänkte jag att det blir perfekt att återskapa den här looken, för att ni verkligen, verkligen ville det. Så jag kommer att applicera de här skuggorna, och det står ju namn här på baksidan, så jag kommer att säga vad de heter helt enkelt när jag applicerar dem. Men jag kommer börja med den här jätterosa, och den heter Bright Pink. Och den är helt, helt matt, och den kommer jag applicera i liknande sätt som jag gör med de flesta utan mina half cut creases. Packa på i ytterkant och packa på lite längre in på ögat och se hur det växer fram. Och sedan kommer jag att gå över direkt kanterna och blända det. Och jag kommer använda två stycken penslar från Sigma. Jag kommer använda Sigma E25 först och Sigma E40 sen, för att blända kanterna ytterligare. Och det ser ni ju givetvis nu as we speak. Alltså jag har glömt bort hur mycket jag älskar hur fint matta skuggor bländar uppe på paintpotten alltså. Det är helt galet, alltså det blir, det är effortless. Speciellt då, och jag, alltså nu är det för att jag använder en MAC palett som jag tycker det kanske. Men speciellt MACs skuggor uppe på, jätte jättefint, och älskar det, det bländar i alla fall som en dröm. Så jag har packat på den här ytterkant och i innerkant också. Jag kommer skära ut ett half cut crease nu. Det kommer jag göra med concealern, för jag tycker inte paintpotten är superbra att göra cut creases och så med. Det går, men det är ingenting som jag har gjort tidigare heller. Så jag kommer att skära ut med den concealern som jag kommer använda sen, och den kommer jag prata mer om på concealersteget liksom. Men so far so good. Och det är som sagt rosa som är i fokus, och sen kommer det orangea och gula in också. Okej, okay, jag skulle kunna bara matcha med det här, hörni. Passar perfekt med mina naglar. I love them! Men som sagt, den här concealern som vi pratade mer om sen passar perfekt att göra cut creases med. Det har jag alltid tyckt. Jag går bara över kanten här lite nu med det rosa. Det här är ju Sigma E25 då. Och jag drar bara lite lite här i kanten så att det är klart. Så att den är färdigbländad liksom. Sen så ska vi då gå in med då den här orange och den gula. Och jag tror, vilken pensel ska vi använda? Jag tar den här, det här är Morphe någonting. Den är alltså det är inget nummer på den, men det här är en Morphe pensel i alla fall. Sen kommer jag packa på då den här orange och den gula, med det gulaste längst in. Gulaste, mest gula längst in. Och det orangea mot det rosa kommer jag packa på. Och de är också matta. Den gula heter, nu ska vi se, Chrome Yellow och är matt. Och den orangea heter Can't Afford This. Den är då orange. Alltså jag älskar den här looken, och det brukar ni också göra. Som sagt, det här är något som jag gör ganska ofta när jag inte vet vad jag ska göra. Det ser så himla nice ut. Nu tar jag lite av den här stora fluffiga penseln som jag använde
för att blända ut den rosa och hjälper bara kanten lite lite till. Så att det blir en jätte jättefin övergång. Alltså wow, I love it. It's a beautiful. Jag kommer också att lägga en glitter eyeliner och jag har fått så mycket frågor om jag tycker om den här produkten och jag har flera färger och jag älskar den här produkten, men jag har inte använt den på så himla länge. Jag tror att det handlar om att jag har jobbat på makeup store rätt så länge. Använder gärna makeup stores egen variant och sådär. Men det här är min absoluta favorit glitter eyeliner. Och det är Urban Decay's Heavy Metal Glitter Eyeliner. Så jag kommer att göra en liten spin på den idag och lägga det längs den här vingen då, eller om man ska säga längs cut crease delen Och det här är ifrån Midnight Cowboy, som är en av mina favoriter. Så den kommer jag lägga då längs den här kanten. Och som sagt, det är inget tvivel om att jag älskar den här produkten så himla mycket. Alltså, jag älskar. Och då menar jag älskar ett cut crease med glitter i. Jag tycker det är så jävla fint. Och det här är ju vår- och sommarkänslor deluxe, eller? Jag ska plocka fram någonting idag som jag inte har använt på säkert ett år. Och som jag brukade älska. Jag har gått igenom så många lösögonfransar i den här stylen. Sanningen är att jag tycker att de är lite för stora nu för tiden, men I will do it for the tube. Det här är från märket Lish Lash, som är ett svenskt märke. Och det här är asfina Inferno. Eller är det Inferno? Det står inte någonstans. Jag är rätt säker på att de här heter Inferno. Men alltså jag har gått igenom så många såna här. Jag älskar ju för det första den här stylen. Att de blir bredare i ytterkant. Jag tycker att det passar min stil på ögonen väldigt mycket och öppnar upp mitt öga. De här är i alla fall enorma. Så de här ska jag sätta på. Och det sätter jag på med som vanligt med Duos latexfria gröna lim som alltid. Så jag sätter på dem så får vi se hur det känns. Okej, så nu har jag satt på fransarna och herregud, de är enorma, men de är också jätte, jättefina. Jag måste dock säga, jag tror att det kan vara för att det här paret var använt, men sen har jag liksom inte använt det på typ ett år. Som sagt, att de var lite, lite svåra att applicera. Jag tycker inte att de sitter perfekt, men det gör absolut ingenting. De sitter jättefint, verkligen. Alltså, de är väldigt fina, de är väldigt stora och fluffiga, vilket jag verkligen tycker om fortfarande. Men lite lite överdrivna, men jag är ju lite lite överdriven jag också. Så jag gillar dem jättemycket, men det är kanske ingenting som jag skulle använda till vardags längre. Men jag har älskat Lish Lash, jag tycker de gör jättefina fransar. Det har varit ganska tyst om dem på senaste, jag vet inte om de har lagt ner eller så. Men det här har i alla fall varit mina absoluta favoriter och det tror jag att ni vet om ni har följt med här ett tag. Vi går vidare till basen och jag ska börja med att ta en primer. Det här är en primer som jag har använt jättemycket tidigare. Det här är Smashbox Photo Finish Foundation Primer Color Correcting Adjust. Det här är den första primern, eller inte den här, men det här är den typ av primer som jag köpte första gången. För att jag har alltid haft problem med rödhet. Och det här är en silikonprimer ifrån Smashbox som är väldigt väldigt utslätande, men också lite lite färgutjämnande. Jag har haft mycket mer problem med rodnad än vad jag har just nu. Alltså verkligen jättemycket problem med rodnad. Men jag gillar den här i alla fall jättemycket och har alltid gjort. Men jag känner inte längre att jag behöver ha ett lager med color correcting liksom under själva min högtäckande foundation, och det hade jag inte behövt idag heller. Men jag vill verkligen säga att jag gillar ju verkligen Smashbox primers överlag. Jag tycker att det finns en annan till varför de är extremt extremt omtyckta och populära. Men jag måste också säga att jag föredrar en mer återfuktande primer nu för tiden, som Smashbox Primerizer till exempel, som är min absoluta favoritprimer. Om jag bara får välja en enda så är det absolut den. Men som sagt, man blir väldigt så här slät av den här, väldigt smooth. Och den här i kombination med nästa produkt har jag använt jättemycket, väldigt väldigt länge. Så vi kan ju smyga in i den. Och det här är, ska skaka lite, det här är Double Wear Foundation ifrån Estée Lauder. Och det här är ifrån 112 Ecru. Och anledningen till att jag blev lite, det här är faktiskt anledningen till att jag ville göra den här videon idag. Och det är för att Estée Lauder har jag fått jättemycket frågor också om på senaste, efter att jag gjorde min Estée Lauder limited edition box med Look Fantastic, så har jag fått jättemycket frågor vad jag tycker om märket och framförallt om Double Wear. Det finns flera stycken olika foundations i Estée Lauder Double Wears serie. Det här är originalet. Sedan finns det deras maximum coverage som typ inte går att få tag i. Sedan är det deras lite mer lättare variant som jag
älskar på sommaren, den har jag också. Och sen finns det typ en tinted moisturizer variant, alltså som bara är som en färgad dagkräm. Och om jag gillar en bäst så gillar jag den som är under den här med lite lättare täckning. Den ligger jättefin på huden. Det har varit ett av alternativen vad jag vill lägga för foundation i mitt kit faktiskt, mitt makeup artist kit. För det är i alla fall ett jättefin foundation. Den här däremot tycker jag är lite kakig och lite torr. Men mina preferenser har också verkligen ändrats lite sista året. Jag har inte använt den här mycket alls, jag tänkte att vi skulle whip it out idag. Och whip it out gör vi tillsammans med en gammal goding. Det här är en svamp ifrån Real Technique som ser ut som en diamant. Jag har älskat de här tidigare, jag hittade en för några veckor sedan i mina gömmor som var helt ny. Så att jag har använt den här några veckor nu ändå. Men den här är nice, den är jättestor så den stampar på bra. Och den är jätte mjuk och följsam. Det enda som är tråkigt med den är att toppen för det första går alltid av, för den var alldeles för tunn. Det gör den alltid efter typ ett tvätt. Och sen så tycker inte jag att de håller uppe så himla bra. Det är därför jag har lämnat dem lite. Nu ska vi se här, jag häller ut lite. Den kommer en pump till den här om man vill köpa till det bredvid. Men jag hade en till den här, men den har jag lagt över i min den andra Estée Lauder foundationen som jag använder oftare än den här. Så att jag har haft en pump, men I don't really need it anymore because I don't really use this. Det här har ju varit Holy Grail foundations för otroligt många människor. Jag vet att den här är väldigt omtyckt. Så vi ska applicera det så ska ni få se vad jag tycker. Som sagt, nu har jag inte använt den här på väldigt länge. Jag kan inte ens komma ihåg sist jag använde den. Antagligen i någon video här på kanalen kan jag tänka mig, för en längre stund sen. Estée Lauder Double Wear är också känd för att lukta färg. Alltså, jag ska bara stänga det här locket. Alltså vi snackar väggfärg. Och det luktar den verkligen som. Jag vet inte, jag kan inte tänka mig att den här doften är hitlagt liksom. Eller så, utan jag tror att det här är en doft som, det är liksom så, oj nu doppade jag mitt i ögat. Det är så här komponenterna i foundationen liksom luktar, och den luktar för jävligt. Den här foundationen är också en foundation som ni med stor sannolikhet hittar i ett makeup artist kit världen över. Det har varit en av världens mest sålda foundations i jättemånga år, och jag förstår att det här har varit liksom det som folk gillar innan. Det här är också, tycker jag, föregångaren till det här som vi kallar idag, det vet, full coverage foundation. Så att för några år sedan så var det här liksom det mest full coverage du kan få. Den här är fett full coverage, ingen människa behöver mer täckning än så här. Men den är ju ingenting mot super foundations idag liksom. Men det är en sjukt långvarig foundation. Ni ser att jag är ganska matt. Jag har ändå lite lyster trots att jag inte har en varken lystergivande eller återfuktande primer under. Den är inte så kakig som jag minns den faktiskt. Alltså den lägger sig lite runt munnen för att jag har väldigt mycket eksem, eller det är väldigt torr början på mina eksem. Färgen är också bättre än vad jag minns den. Jag vet också att Estée Lauder har släppt nya färger sedan jag köpte den här flaskan. Jag har gått igenom flera såna här tidigare. Jag vet att i alla fall att Estée Lauder har kommit med nya ljusa färger, men jag tror inte de säljs i Sverige. Jag är lite osäker. Det kanske de har kommit nu då, men när de släppte så kom de i alla fall inte till Sverige. Men den är jättefin, men den är väldigt matt. Så om du gillar en matt foundation som fortfarande inte känns så matt, så kanske den här foundationen är någonting för dig. Och det finns som sagt en anledning till varför det är en av världens mest sålda foundations, för den är fantastiskt bra. Det är bara inte en personlig favorit, men jag måste säga att jag gillar verkligen hur min hud ser ut i den här. Det måste jag faktiskt verkligen säga att jag gör. It's pretty damn good, if I say so myself. Så den här kanske man får whip out lite mer. Jag tror inte det är jättemycket kvar den här flaskan. Det är det negativa med såna här tycker jag, som är både tunga och frostade, att jag ser inte hur mycket det är kvar. Inte ens om jag ställer den ordentligt upp liksom länge. But I do like this. Då ska vi se, innan jag går in med concealer så ska jag bara cream contoura lite. Och jag tog med den här av den anledningen, den är inte jättegammal i min kollektion. Jag tror att jag köpte den runt jul kanske, Black Friday kanske. Men jag ska prata lite om den, och det här är Max Studio Fix matta contourstick, tänkte jag säga, foundation stick. Och den här har jag i NC50. Och anledningen till att jag inte använder den här är en jättebra, det är en jättefin bronserfärg, det är inte en contourfärg. Bronserfärg för mig, det är att den är så jävla pigmenterad, det är löjligt. Om jag gör så här nu,
Det räcker liksom till hela den här delen av min panna. Så att man får liksom vara helt löjligt försiktig. Och det tycker jag blir, det blir fjantigt liksom. Jag tar en hickapensel här. Det här är 119. Nej, det gör jag inte. Den här bara svepte bort allting. Ah, ja, jag lägger lite till så ni fattar grejen. Man i alla fall behöver sjukt lite av den här, för det är verkligen en... Den här penseln verkar inte funka så bra med den här. Det tar en jävla tid med svamp. Men ni ser i alla fall då att man lätt kan bli liksom superbronsad av den här. Och det har jag inte tyckt är så bra, för det är inte så smidigt. Jag gillar ju verkligen krämprodukter överlag. Nu känns det som att jag tar jättemycket. Jag bara, det behövs så lite. Men alltså, om jag tar ens hälften av vad jag brukar göra med ett kontorstick eller typ, alltså antingen typ Fenty Beautys stick chocolat eller typ min Tantor ifrån Huda Beauty, då blir det as mycket och jag vill inte ha så mycket. Men den är jättefin verkligen, men jag vill inte att det ska bli helt galet. Om jag gör till exempel så här, ni får inte glömma heller att, jag vet inte hur det syns och ser, men jag drar inte ett hårt streck så här, utan jag bara nuddar knappt. Nu måste jag nog ta lite till här för att jag tog med på den andra sidan. För att den är så pigmenterad. Däremot så bländar den jättefint. Så jag gillar verkligen sticket, men alltså jag har inte använt den för att jag tycker att... Alltså oftast när jag filmar och sminkar mig så har jag gjort det innan jobbet. Eller ni vet, sent på kvällen, så jag har bråttom, eller alltså förstår ni? Mycket sånt, och då liksom har inte jag tid med att någonting är jättesvårt. Det jag har kvar på penseln, alternativt att jag doppar så här någon gång. Det lägger jag också lite på näsan. Och det är inte för att kontura min näsa, utan det är bara för att den inte ska bli så platt gentemot det andra liksom. Men jag gillar den här i alla fall jättemycket. Och jag måste lära mig att använda den mer, för att jag har ju börjat älska så himla mycket, ni vet, kräm... bronzers, krämrouge, krämhighlighters. Jag tycker det är så himla roligt. Och jag har inte så mycket sånt för att jag har hatat innan. Men nu så älskar jag det. Så, anledningen till att jag tog med det här sticket är för att jag vill verkligen säga att det är så himla pigmenterat. Om ni kan hitta en färg som ni tycker om. Ni ser ju hur otroligt så här. Alltså, det blir som en kontor för den är så himla mjuk liksom. Men den är väldigt varm, så att jag ser det mer som ett bronzer. Eller typ en brontor, ni vet. Att det är mer liksom... för att värma upp ansiktet. Men alltså jag älskar den. Den är så fantastiskt bra. Så att den tycker jag verkligen att ni ska kika på. Concealern som vi pratade om tidigare, det är, när jag gjorde mitt cut-crease då, det är Bye Bye Under Eye Concealer ifrån It Cosmetics. Det här är en produkt som jag inte tycker om, av den anledningen också att jag tycker att den är svårjobbad. För det första behöver man så här lite produkt. Och då tänker jag också lite så här, varför är den en så jävla stor förpackning? Men jag antar att det är en bra grej då. Så det jag brukar göra är att jag tar... Alltså, jag vet inte om ni ser hur lite det här är, men det är så himla lite. Oj, nu blev det alldeles för mycket på näsa och, eller här och här. Ni ser ju. Jag tar lite upp hit fast jag inte hade tänkt att lägga något där. Och den är verkligen, verkligen tjock. Och jag gillar inte vanligtvis att använda fingrarna speciellt mycket. Men alltså, man måste typ det med den här. Mm, för att annars så kommer den inte någonstans. Jag ska ändå lägga saker på läpparna sen. Man kommer liksom ingenstans om man inte använder värmen. Och det här är en produkt som jag vet att också att många makeupartister jobbar med. Det behöver så lite produkt, det är så bra. Men alltså, jag blir vansinnig. Plus att jag inte vill trycka fingrarna i ansiktet på kunder liksom. Men jag gillar i alla fall inte den här speciellt mycket, för att jag tycker att den är jobbig att jobba med. Däremot så har den ju sick teknik. Och nu behövde inte jag det direkt med den här foundationen va? Estée Lauder. Men den har sån grym täckning. Jag har tagit så himla lite produkt här. Och ändå så är det. Men den är liksom så himla tjock. Jag kan typ inte... Det finns människor som älskar den här. De bara, det är Holy Grail. Best ever. Man bara, fast där är det. I don't understand. Jag tänker bara på den här TikToken. I don't understand. I don't understand. Just det, It Cosmetics har ju en, nej vad var det där, jag såg den ju nyss. Har ju en dual-ended pensel till den här som de tycker då att, men det är den här som gör allting, men kolla bara vilken teckning det är. Men jag tycker inte den är bra heller. Och jag kan bara inte förstå, det här är så mycket mer jobb än valfri annan
flytande concealer. Däremot så är den här så himla fin att göra cut-crease med, för den är så tjock och så. Så att man behöver så lite, det blir ett tunt fint lager på locken. Men jag tycker att tar jag mindre produkten så här på ansiktet här nu, då blir det liksom fläckigt istället. And I don't wanna live that life. Och då kommer alla säga, men använd fingret. Men alltså jag naglar kommit upp under mitt öga. Och jag tror att ni ser, kolla vad rynkig jag blir, om man ska säga. Det är mitt underlock, men jag blir ändå, nej, alltså det här är inte en concealer som jag är on board med. Och jag har den kvar. För det första tycker jag om att ha den som referenspunkt, vad jag tycker är för mörkt, eller för mörkt nu, för tjockt, eller för, du vet, så jobbigt att jobba med. Och sen så tycker jag om att, nu ska vi se här, den är så jävla kladdig också. Nej, men jag tycker om att ha den som referenspunkt. Och sen så tycker jag som sagt om att använda den till mina cut creases. Men som sagt, it's not the best, I don't really love it alls faktiskt. Och det här är också en produkt som kommer nu som jag inte heller riktigt kommer överens med, och därför jag inte använder den. Men den är så jävla dyr så jag har den kvar ändå. Det här är By Terry Hyaluronic Hydra Powder. Och den här, alla bara wow, så bra, älskar, blablabla. Och jag bara, va? Jag fattar inte. Men jag betalade typ 600 någonting kronor för den här, tror jag. Så it's not going anywhere. Har kanske använt den 5 gånger, kanske 10. Nej, inte 10 gånger. Pudret är fruktansvärt finmalt. Det är som vilket HD-puder som helst, fast de inte säger att det är ett HD-puder. Och jag vet inte riktigt vad jag ska tänka och tycka om det. Men det blir säkert bra. Jag kommer ta en sån här liten Tatti Beauty Blendiful, mini Blendifulen, och sätta under mina ögon. Nu ska vi se, oj. Så jag börjar med att blända ut concealern lite, och sen så pluttar jag lite med Blendifulen. För det första, kan inte andas. Om man har astma så ska man inte använda det här pudret, kan jag säga. Sen ser ni, white castet är ju inte nådigt. Men alltså jag tror inte att ni ser hur mycket puder som flyger här omkring. I do not like it. Jag bakar inte, men nu ser det ut som att jag har gjort det. Men jag gör inte det, utan jag kommer slå bort det här med ett annat puder. Och jag börjar med att göra det, eller jag börjar under tiden som jag pratar om det här. Det här är i alla fall Make the Makes Squalane Soft Compact Foundation. Och det här är ett foundationpuder som ger ett silky soft buildable perfection. Och jag ska snart berätta varför jag inte använder det här. I do not like it. Men jag har den här i färgen den ljusaste. Det här är inte den ljusaste. N4. Jag trodde att det var den ljusaste, men det är det inte. Jag tar i alla fall en sån här. Det här är Kaja Cosmetics. Sliter på bara, och jag gillar då att slå bort bacon, eller vad man ska säga. Jag bakar inte, jag låter inte sitta, men nu är det som att jag gör det. Och det är för att man ska få bort det här white castet då. Och då kommer ni snart att se det. You can't do that. Nu är jag ändå ganska liksom våldsam för att jag ska få bort allting, och ser ni eller? This is why. Ögonen blev ju så fina då. Men att lägga ett foundation puder eller ett väldigt pigmenterat puder, ett högpigmenterat puder, när man slår bort bakgrej. Jag bakar ju som sagt inte, men för er som gör det, använd alltid det för att slå bort det. Då får ni mycket mer blurrad känsla. Men am I beautiful yet? Why? Jag tar en lite hårdare packad pensel. Det här är Makeup Store 501. Och se om jag kan få bort lite till. Jag behöver inte sätta min hud någon annanstans, för att den här foundationen är så pass matt. Jag ser hella smooth ut. Alltså det måste jag säga. Alltså jag har ju ingen textur i mitt ansikte. Jag ser ut som att jag är 12 år gammal. Förutom precis upp under ögat då, där jag är lite torr. Men alltså jag känner mig så jävla vit av det här pudret. En person, jag är ändå så väl. Och här var penseln förresten, apropå ingenting. Det här är penseln från It Cosmetics som jag pratar om, som de tycker att man ska applicera med. Men i alla fall, jag är ju så jävla blek och ljus. Och det här får mig att känna mig som spöket Laban.
Och därför gillar inte jag det där by the Harry puder. Allt kommer se okej ut när jag sprider lite settings för det sen, allt, alltså all ögonskugga och allt sådär kommer på. Men Make the Make pudret, jag har gjort en hel video på Make the Makes produkter. Ni vet vad jag tycker om dem. Jag var inte alls lika imponerad som det verkar som att majoriteten var. Jag tar en annan pensel här nu, jag ska bara se om jag kan, jag får ju panik hur ljus det är. Alla var jätteimponerade utav Make the Make. I was not. Penslarna är magiska på alla sätt och vis, men that's about it. Jag hade hoppats att de skulle ha kommit ut med nya färger nu, but they haven't. Och jag har blivit, jag får inte längre några pressutskick från varken Make the Make eller Skin Citys egna range, för Make the Make är ju Skin Citys märke. Jag tycker inte att jag har varit orättvis eller trashat på något sätt, men jag får inte längre deras pressutskick. Jag har mejlat och frågat frågor, inte om produkter utan frågor, sedan min Skin City video, men jag får inte längre några svar och då känner jag lite att why would I use their products anymore? Men jag gillar inte den här. Jag tycker att den är jag tycker att den är tung och jag tycker att den är, färgerna är under all kritik. Jag kan inte bråka om det mer. Här var jag lite kladdig, kände jag. Jag lägger väl på lite mer vitt så jag blir bougie bougie. Bougie? Nej. Man blir inte bougie av att vara vit. Men nu fattar jag gillar inte det här pudret. Jag gillar inte Make the Make, så jag tycker att det är dåligt och jag blir ledsen. För jag tycker att jag försöker alltid att ge en ärlig recension. Och jag tycker absolut inte att jag var orättvis i någon av de videorna, utan jag sa vad jag gillade och det var mycket saker. Och jag sa också vad jag inte gillade och det var tydligen tillräckligt för att inte få någonting mer. Vilket jag tycker är tråkigt för dem, tycker jag. Vi ska gå vidare lite. Det här skulle inte vara en negativ video, jag lovade mig själv att om jag skulle göra en sån här typ av video skulle jag hålla det cheery. Innan vi fortsätter så ska jag bara gå och göra klart mina ögon och jag kommer lägga en rosa under ögat och sen kommer jag lägga en utav skimmerna längst in bara. Okej, låt oss fortsätta. Jag tänkte att vi skulle bronsa också med en puder bronzer och det här är en produkt som jag i stort sett aldrig använder längre. Den var också jättedyr, därför har jag den kvar. Men sedan jag köpte den vita varianten ifrån det här märket så har jag hoppat den här helt. Jag brukade älska den här, men den andra färgen är bättre för mig. Och det här är Marc Jacobs och det här är deras Remarkable Foundation, tänkte jag säga. Nej, det här är deras Omega Bronze i Tantric. Och jag har den andra i Tantastic som är helt fantastisk. Den här är lite för röd tonad för mig. Jag har dock använt skiten nu när jag vet att det inte ser ut så, men de här räcker alltså för alltid. Jag kommer använda min favoritpensel ifrån Smashbox och bronsa upp ansiktet ytterligare lite grann, speciellt för att få bort det här white castet I got going on. Men jag älskade i alla fall den här, jag älskar formulan, jag älskar förpackningen, den stora spegeln. Men jag använder den vita mycket hellre, för den passar min hudton mycket bättre. Och den vet ni ju är min Holy Grail. Och det är inte det att den här ser dålig ut, den andra ser bara helt fantastisk ut. Which I like. Den här är liksom lite rödtonad för mig. Lite för mörk också skulle jag säga. Jag gillar den, bygga upp min bronzer lite mer. Den här får man snarare bygga ner lite. Om det nu finns ett sånt saying. Men som ni ser, I still look flawless, don't you think? Men jag gillar verkligen den här i alla fall. Men som sagt, den andra färgen är bättre för mig, så den här får väldigt lite kärlek i min kollektion, kommer dock forever stanna kvar. Rouge är någonting som jag har börjat gilla mer och mer, men jag har alldeles för mycket rouge och jag använder nästan inga av dem. Jag har typ 3 stycken som jag faktiskt tycker om väldigt mycket. Och det här är ett ganska nytt tillskott i min kollektion. Det var när jag öppnade Morphe-boxarna, men det här är en trio ifrån Morphe och det här är deras blush trio, Trio de Blush. Och den här är i Pop of Pink och den här har jag bara använt, tror jag. Kanske någon gång till förresten, jo någon gång till tror jag. När jag gjorde en video på det nya från Morphe. Så jag kommer ta alla dessa 3. Och det här färgerna heter Rule Breaker, Free och Spirit. Och vad jag minns så gillade jag den här. Men jag är inte, alltså jag gillar blush mer och mer. Men jag är så himla trogen blush, jag gillar du vet 2-3 stycken som sagt. Eller 3-4 kanske. Och sedan så håller jag mig gärna med dem varje dag. 2 varma, 2 kalla och så kör jag. Men det är ett väldigt fint, en väldigt fin trio. I just don't use it enough. Do you like it? I really like it. Någonting annat
som ni har varit väldigt många som har frågat om. Jag vet inte heller om det här har varit på tapeten någonting väldigt mycket på senaste, för att jag har fått så mycket frågor om, alltså när jag får mycket frågor om någonting, nu ska vi hitta min favoritpensel här. När jag får mycket frågor om någonting som inte är nytt, då brukar det i regel vara någon större youtuber som har pratat om det. Therese Lindgren, Tati, Jeffrey Star, whatever liksom. Och det här har varit en sån grej. Och det här är Becca. Det här är Beccas Shimmering Skin Perfector. Och jag har de här i 2 eller 3 färger. Jag tror 3. För att jag har Champagne Pop också. Men jag tror att den ligger i mitt makeup artist kit. För jag gillar inte Beccas highlighters. Jag ogillar dem inte. Jag älskar förpackningarna. Jag tycker att de är jättesnygga. Men för den här prislappen så tycker inte jag att de är bra. När man ändå är uppe på den här prislappen så tycker jag att highlighters som Ofra eller Anastasia Beverly Hills är mycket mycket bättre. Den här är också väldigt väldigt ljus, så att jag tror att jag kommer se ganska stark white ut. Jag gillar inte riktigt den looken längre. Jag vill ha en mer jag vill gärna ha mycket highlight. Ni ser direkt. Nej men alltså, ser ni? Jag tycker liksom inte att det blir så mycket highlight. Nu tog jag ändå jättemycket produkt. Och jag vet inte, jag tycker alltid att det är så med Becca. Och alla bara, alltså jag får liksom, det händer ingenting. Och jag tycker det är likadant med alla mina. Ett tag så var det folk då när jag sa det här att jag gillar inte Beccas highlighters. Och då stod det människor bara, men gud, jag har fått ett måndagsexemplar. Blablabla. Men alla mina Becca highlighters, då har jag som sagt 3, jag har haft fler till och med. För att jag ville så gärna gilla dem, men det händer liksom ingenting. Alltså ni ser, det blir ingen shine överhuvudtaget. Så jag gillar inte de här. Och då använder jag Linda Halve 306 som jag använder till allting, funkar med allting. Men alltså det händer ingenting, ser ni? Och nej, det är inte en fake, för jag köpte den inne på Sephora. So I don't like it and I will never use it. Jag vet inte varför jag inte gör mig av med den, men jag gillar den inte. Lite setting spray som jag aldrig använder längre, jag vet inte varför. Det här är NYX Bare With Me Prime Set Refresh. Jag har mina favoriter med setting spray, det är någonting som jag inte byter ut så mycket. Misten är jättefin, den luktar gott och den är nice. Och jag gillar mycket setting spray. Så att bara för att mjuka upp det lite, men alltså jag använder i alla fall typ inte den här längre. Jag ska låta den stå framme nu dock och se om vi kan använda lite ur den. Men ni ser ju här, highlighten gör ingenting för mig. Nada. Not a thing. It is worthless. I do not like it. Vi börjar bli färdiga. Jag ska ha någonting till läpparna. Det är inte jag plockat fram någonting. Det får vi göra. Okej, det var inte så svårt att hitta någonting som jag inte använder så ofta. Eller i stort sett aldrig. Enda gång jag använder den är om jag någon gång vill ha en Kaja clickbait i min thumbnail typ på Instagram. Men Kaja Cosmetics läppprodukter. Det här är läpphänderna Sonoran och Mojave. Och läppstift, och det har jag 2 olika. Det är Lyric Lips och Epic Babe. Jag kommer använda dem lite mer rosa idag. Och det är då den här som heter, nu ska vi se, Lyric Lips då. Och sen är det Mojave. Och jag tycker inte illa om de här på något sätt. Men det är ingenting speciellt. Hänger ni med? Därför vet jag inte varför jag skulle använda dem. Det här är jättesvårt att göra medan jag pratar. Så det gör jag helt enkelt inte. Men jag lägger på det här. Och som sagt, jag tycker inte att det är dåliga produkter. Jag vet bara inte, jag använder dem bara inte. Förstår ni vad jag menar eller så? Och det, så har det varit med mycket i den här videon. De är inte nödvändigtvis dåliga. Jag vet bara inte hur eller när jag ska använda dem liksom. Men jag applicerar dem och så får ni se hur det ser ut. Och där är läppstiftet. Jag ska släppa ut mitt hår lite. Men alltså läppstiftet är jättefint, men jag tycker liksom inte att det är någonting speciellt. De är ju dock väldigt bekväma och väldigt härliga på sig, men det är liksom ingenting speciellt alls. Så det här är alltså dagens look. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt att jag gör någonting lite annorlunda. Det finns bara så mycket vi kan spela in nu när det är full on karantän. Glöm inte bort att ni jättegärna får lämna en liten kommentar. Vad gillar ni i looken? Är det någonting som jag använder i den här videon som ni tycker extra mycket om, som ni vill höra mer om, etc. Bara lämna en kommentar så lovar jag att svara på dem här nere. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går ifrån. Hejdå!